I det här programmet ska jag försöka bli linjekock på Rish. I ett professionellt restaurangkök finns det en Zlatan, han kallas för souschef, och 10 mittbackar, de kallas för linjekockar. Min lärare, det är Rish, restaurangchef Thomas Mortensen och kockan Jun Kjellgren. De kan allt och jag, alltså jag kan nästan ingenting. Hej och välkomna till Linjekock. Vi är på Rish och Viggo är här. Hej, Jun är här. Hej, hej. Vi ska laga musslor. Vi har fixat allt detta ju. Det har vi gjort. Plockat ihop det själva. Jag har förberett lite. Jag är förberett. Jag är förberett. Ja. Jag tänkte att du skulle känna dig lite välkommen nu, Viggo. För nu har du ändå varit med oss ganska mycket. Ja. Ja. Det finns ju mycket smaskigt här. Yep. Musslor. Ibland musslor och ostron. Man kan blanda ihop det ibland om man är dum i huvudet. Ja, de påminner lite om varandra. Ja, men det är väl samma grej. De växer på havets botten och de är blandning mellan djur och sniglar. Lite så. Djur och insekter. Djur och insekter. Havets insekter. Ja. Tycker du om det? Älskar det. Ja, det är så trevligt, det blir liksom kaos när man äter det. Men nu har vi kommit upp i din nivå också. Mm. Köttbullar är lite för... Det här är liksom ostron och absolut, sånt. Ja, men du vet, uppkomlingar som jag vill ju gärna ha liksom uppkomlingsmål. Och visa det då. Ja. Absolut, absolut. Okay, sitta på Rish och äta ostron. Ja. Det är ett tecken på att det går bra. Att det går bra. Det här är alltså ramslök, sådana här blad. Ja. Wild garlic heter det på engelska, vilket är ganska intressant. För det smakar ju ganska mycket vitlök om det. Du ska gå igenom alla musslor så att de är stängda och lever. Om de är öppna så kan man slå lite på dem. Och så stänger de sig långsamt igen. Och då vet man att då är den okej. Okay. Så är det. Tack så mycket, chefen. Lycka till. De här grönsakerna till såsen ska ju såklart skäras smått, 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 smått. För blåmusslor kan man inte koka för länge. Chilén, var det smått eller? Ja, brunoise. Chilén är ju stavarna. Mm, jaha. Men titta på alla. Det tar ju för fan 1000 år. Alltså. Du gör så här. Du kan ställa det är den här. Inte människor alltså. Nu ska vi se. Så. Då. Nu tittar man gör man så här. Kan du bara kolla här. Tänk så fort det kommer gå allting mycket snabbare. Då tittar man lite. Här är lite färg. Ja, precis. Ja, och då tar man bort den. För den är inte så god. Nej. Det är ju det. Är det gammal tång eller? Ja, det kommer nog från musslan. Alltså den har skäggat av sig själv. Ja. Kan det vara en tonåring, en finig tonåring? Ja. Hur gamla tror du musslorna är? Jag tror inte de är så gamla. Tonåringar låter ju lite läskigt faktiskt. Du så här, titta på den här. Just det. Ska man den, kasta? Den där tycker inte du ska använda. Nej. Nej. Den blir inget trevlig heller att servera. Så. Alltså det är ju fan helt jävla otroligt att hur jag än gör så blir dina bitar bättre. Men det kommer. Det här måste man göra många gånger. Och nu, eftersom vi ska koka det här och sen kommer vi sila bort den då, så det är inte jätteviktigt hur det ser ut. Bara, alltså, det, bara det är smått. Jag gjorde det hemma, att jag gjorde så här och så hade jag det i tomatsås. Alltså det blev så jävla rik smak på de här små bitarna. Alltså det var något fantastiskt. Mm. Det var helt, jag var helt liksom, ja det var väldigt intressant. Ja. Det är lite så här jag tycker att ni som tittar på programmet ska liksom använda programmet. Att vi ska ta någon jävla liten grej här som vi gör som är begåvat och försöka göra det hemma. Försök inte göra allt hemma för det blir ni helt tokiga av. Jag har försökt göra allt hemma. Det går liksom inte. Men man typ bara hackar lite så här smått. För det här ger, om exempel, när man gör en tomatsås som du sa. När man gör en tomatsås så blir det en enormt rik, mycket rikare smakupplevelse. Brukar du skara? Ja, men lite grann bara. Det behöver inte vara så här jätte... Jag tycker det blir fint också. Ibland skalar jag, ibland inte. Var kom sparrisen ifrån? Är det från Tyskland? Gotland. Gotland? Mm. Hur, liksom växer sparrisen bara så rakt upp? En och en. Det ser jätteroligt ut faktiskt. Jättefint. På fält. Ja, visst är det det? Mm. Det finns ju ett knep som säger att man kan... Jag vet inte, min pappa brukar göra det här. Sådär, och så använder han den. Det är ju helt fel. Det men alltså, jag tycker ju där... Ja, där tycker jag också. Och sen tycker jag brukar göra så att jag kokar dem kort tid. Jag tar bort dem, kokar den och så kokar... Den kokar i 3 minuter, den kokar 1 minut. Gud, vad seriöst. Men sparris är ju enormt gott, tycker jag. Fast den vita sparrisen tycker jag, det är riktig sparris. För jag är av en annan åsikt. Jag tycker att den här är den...
jag vet inte, det finns något jävla pretentiöst med den vita. Som jag liksom, men den här känns... Hur då? Ja, men alltså, jag kan inte förklara det, den är så här stor och vit och nobel på något sätt. Det här är liksom... Ja, men, det här har ju också blivit... För mig va, vit sparris, det är Bromma. Och jag kommer ju från Oxie. Du vet inte du vad det är va? De är någonstans utanför Malmö. Ja, håla. Den växer då, så här på något sätt. Ja, rakt upp och ner. Jo, men alltså, den vita sparrisen och den gröna sparrisen, det är ju samma planta. Oj. Det är bara det att man bygger upp jord kring den vita sparrisen så att den alltid växer under jorden. Okej. Okay. Och sen när den kommer upp ur den jorden, då blir det en grön sparris. Säsongen i Sverige är från maj till midsommar bara, med den vita. Sen klipper man för att jorden ska kunna återhämta sig, plantorna ska kunna återhämta sig till nästa år. Så det finns mer mystik och mer liksom, det känns väldigt exklusivt med vit sparris av den anledningen på något sätt. Härligt. Ja. Jag mycket användbart garnityr, ja. Folk älskar det, det ser folk snyggt ut, är allting är bra med sparris, så är det. Hörrni, då har vi gjort alla förberedelser. Mm. Så, detta är då mise en place-en, kan man här säga. Här är mise en place-en för musselsås. Undrar om de förstår vad som ska hända. Mm. Vet du vad, ta musslorna, så går vi till spisen, så tar jag det här. Och här har du olivolja. Olivolja häller vi på här då. Ska vi täcka? Ja, det där blir lagom. Mm. Men nu är den här det finns något lite magiskt med olivolja, tänker jag. Det tänker du, ja. Jag tänker att Odysseus drack säkert en jävla massa olivolja. Det är säkert. Då kör vi schalottenlök. Fänkål. Oj, helvete, förlåt. Blekselleri. Morot. Vitlök. Ganska snyggt, eller hur? Det ser fantastiskt ut. Ser... Och nu kan du lyfta i blåmusslorna. Då tar jag de här. Oj. Är ni med? Bra, det häller jag. Och nu, det här är ju sånt Viggo. Moment när man älskar ljudet. Nej, men... Oj, vad fan hände där? Nu gör vi så här. Men tänk om plasten börjar smälta då? Det gör den inte. Är du säker på det verkligen? Ja, helt säker. Det ser lite... Så. Kan man göra så här hemma också med glåpacka eller? Absolut. Men att det inte smälter, det här är ju varmt något så in i helvete. Ja. Den tål ganska bra med... Fan, kolla vad häftigt det ser ut. För det är väl att jag vill att de ska öppna sig så snabbt som möjligt. Det ska vara riktigt, riktigt nu varmt. Sättas. Nu blir det... Man kan säga att de dör bastodöden. Jag tror vi ska öppna nu. Här kan man bränna sig när man öppnar det här. Och så vevar vi runt lite. Nu kan vi få på ditt vin. Vinet kommer det här. Då häller jag. Ja, kör. På med allting. Så har den. Men nu börjar jag faktiskt koka lite grann. Exakt. Och, men det tog lite längre tid än vad det brukar göra av någon anledning. Men det här ser jättebra ut. Eller hur? Mm, det ser så härliga musslor. Så nu tar du upp dem med... Då använder du den här. Så vi har så mycket vätska kvar som möjligt i kastrullen. Det är den vi kokar såsen på. Jag vill smaka en mussla. Det är för mig okej. Okay. Du vill inte smaka en mussla? Jo, men nu har jag ju den här viktiga arbetsuppgiften. Sjukt goda. Jag blir lite sugen här på en också. Det är bra. Så nu är det färdigt. Ja. Det här ska jag in någonstans. Ja, det måste in i svalen in i jättefort här så att det blir kallt snabbt. Där, ja, precis. Sen kör man in hela den här. Dum-dum-dum-dum-dum-dum-dum. Ska det här? Ja, ska vi smaka lite och se vad vi har hamnat.
Du får ju alla, hela havet av musslorna där och så vitt vin och grönsakerna gör sitt. Men vi förstärker det här med lite tunt. Jag har tagit fram lite fiskfond. Fiskfond? Mm. Den står där som du kan hälla i. Kör i det där. Alltihopa? Ja. Och sen så kokar vi ihop det. Får det här reducera i en halvtimme ungefär. Mm-hmm. Och sen ska vi smaka av med grädde och citron. Så kan vi gå och göra någonting annat. Gör vi det. Okej. Okay. Viggo. Musslorna är kalla. Nu ska vi plocka dem ur skalen. Då ställer jag den där. Eller du kan nästan ställa den i mitten så. Och då ska vi ha dem hela. Så det är inte bara... Och sen kan man ta bort lite av grönsakerna också på dem. Jaha, det också. Kan du lägga skalen där. Åh, jävla pill alltså. Jag vill ju inte förstöra dem, precis som du säger. Nej, de är lite ömtåliga. Ja, de är det här ju som... Men sen så känner jag då, du vet, ibland känner jag lite fina människor. Då får man åka och hälsa på dem i Torekov. Och är de inte riktigt lika fina, då bor de i Båstad. Och sen så är det liksom att falla... Är det finare i Torekov än i Båstad? Nej, men alltså... Det trodde inte jag. Tror man ville bo nära tennisbanan? Nej, men alltså, Rish, det är Båstad. Och Teatergrillen, det är Torekov. Okay. Fattar du skillnaden? Eller? Jag fattar. Allting kostar 50 kronor mer. Okay. Torekov är de ju väldigt stolta för att de inte har någon bankomat. Det är liksom, de bankomaten hotar ju liksom. Så kommer Chris och Madeleine dit och säger hej hej. Och då står hela Torekov upp och tänker, hoppas de går förbi mitt hus. Men du vet, han går ju direkt till baren så att det är många som missas. Alltså det är så. Här sprack den här, ska jag kasta den då eller? Ja, den där är inte bra, det ser man. Där, på det eller? Nej, men den sitter fast i skalet liksom. Så den ska du inte plocka. Mm-hmm. Då släcker vi den där. Utan det är de här som lossnar direkt. Så här ska det se ut. Ja, den där har gått lite länge så den vill jag inte heller ha med faktiskt. Mm-hmm. Den var lite skrumpen. Det ska fortfarande vara den här saftigheten. Där, och så den här är okej. Den där är perfekt. Och det här är jättemycket god smak. Mm. Tillbaks in i såsen. Fan vad begåvat. Eller hur? Absolut, man kunde ju ta... Har du tänkt på det, Viggo? Musslor är lite som spenat. Jättemycket, och så blir det bara det där kvar. Det är som med spenatkonoden när vi blanchade och det blir som ingenting. Samma sak med musslor. Och så tänker man, och sen ligger det så himla mycket jobb bakom det här. Allt hackande, pillande, fixande. Ja. Då hade vi det här härliga. Ja, bara in med det i såsen. Så ser vi att det har reducerat ner ganska bra här. Ger vi det ett uppkok och sen ska vi montera i grädde. Och sen montera? Ja, hälla i. Vi säger montera. Montera låter lite flott. Låter lite flott. Mm. Montera i grädde. Och sen smaksätter vi med salt och citron. Då monterar jag här då. Bra, Viggo. Ska vi ha en lite till? Jag tror faktiskt vi kan ta 3 liter till. Här är vi något på spåret alltså. Ja. Alltså det är smarrigt på ett sätt som... Riktigt gott. Skuret här. Fast det här är ju skuret åt fel håll. Jaha. Här blir det svårare att pressa. Men det är... Du skär citronen så istället. Om vi bara ska pressa ner dem. Eller hur? Tänk en citronpress. Ja, det var begåvat. Ja. Ja. Det går lika bra det här. Men det var konstigt gjort bara. Men gör jag mycket sockerkonstigt. Ja. Så det är bara att sila upp den i den. Jag kan ta ur den här. Du kan få låna en släng till. Tack. Ta det försiktigt nu, Viggo. Vad är viktigt nu, när jag tjatar om jämt? Har vi lagat mat, det här ska vi använda under 2 dagar säkert. Ja, men vi ska ju sätta in det i kylen. I svalen. Svalen. Sen ska det bli kall snabbt. Kall snabbt, då okay. Går jag till kylen. Ja tack. Okej, Viggo, nu ska vi leka linjekock igen. Vi närmar oss luckan, kan man säga. Luckan. Vi närmar oss linjen. Linjen, ja. Linjen, men vi är inte på linjen än. Här har vi den goda såsen i en serviskastrull. Lagom mängd.
servicekastrull. Som du har framme när du kör på linjen. Den ska vara skummig och luftig vill jag ha den på tallriken. Och då har du fått en stavmixer till hjälp. Sex fina musslor. De värmer du i en sån här kastrull med lite schalottenlök, en klick smör, lite vatten och smaksätter. Ska jag börja fräsa det i smöret och sen hälla på? Inte fräsa de här. De ska inte fräsas. Men förlåt, det skulle... Nej, okay. Nej, bara... Det ska bara liksom... Ja, bli varm. Mm. De här däremot vill jag att du steker i klarifierat smör. Det här är den här fina sparrisen som vi skalade. Mm. Så råstekt. Sen när du har gjort det så lägger du upp allt på det här bläcket. Med torsken som du ska ånga i ugnen. Mm. Som kommer ta 7 minuter. Och upp. Den är torsken har vi här. Ja, den har vi där. Då lägger vi den på en klick smör. Så här. Så. Okej, med den. Vi tar en. Och sen så tar vi lite schalotten så. För den goda smakens skull. Så. Och sen så lite grovt salt. Och hur många grader är det? Det är ånga, så det är 100 grader. 100 grader för 7 minuter. Okej. Okay. Nu kör vi igång då. Har du förstått din uppgift? Jag tror det. Får jag lära mig den här jävla tiden? Vi ska se här. De här behöver fler sådana. Ja, men de här såsen här kör man alltid på hela den här. Den är igång. Det där ska du göra allra, allra sist. Mm. Den här grejen. Mm. Och så sätt tillbaka den där. Du kan mixa där. Du kan ta den på sista grejen. Du får fan falla för sparris. Ja, men det är det där. Den här sparris, det här är glömt också. Vilken tur att du kom här. Vad fan var nu den här jävla mystiska? Knep, Viggo. Ja. Om man vill ha en sås skummig. Ja. Sätta skeden mot. Då får man ett ännu bättre skum. Så det är ju genialiskt. Hör du ugnen eller? Ja, jag hör ugnen, men det börjar brinna den jävla servetten av en jävla idiotisk anledning. Det är helt otroligt. Det blir ju bra tv. Lite rökskadad mat. Har du kontrollerat att torsken är klar? Och så att, vi vill inte ha det här ljudet, Viggo. Nej. Och en palett. Den? Ja. Lägger vi över torsken också på en handduk så här. Så den torkar. Så viker vi upp skinnet. Så tycker jag är fint. Jaha, det tycker du. Det här är en tekniskt ganska enkel maträtt att laga. Mm. Men väldigt, väldigt god för den sakens skull.
Jag skulle nästan... Tycker inte om det. En del tycker om att äta skinnet. En del inte. Vi visar att det bara lyfta bort om du inte vill ha det. Jag äter alltid skinnet. Det tycker jag folk borde fatta själv. Ja, men jag är ju samma sak. Jag tycker att skinnet ser vackrare ut så. Och att man... Det är väl liksom... Men det tycker inte jag. Okej, okay. Men förlåt. Ah, du lägger det såsen där då. Sen garnerar vi med den härliga, fina ramslöken då. Sådan. Viggo, vad kände du? Vart du nervös då? När du gjorde... Ja, men jag kan känna lite... Om jag ska vara helt ärlig så känner jag mig faktiskt att... Det här är faktiskt en sån grej som jag är ganska duktig på. När det är så här liten mängd. Mm. Alltså, men... Jag är ganska bra på att göra liksom... hemma mat. Mm. Men... Du är ett stor på linen. Ja, men om jag gör 10 sådana här, då skulle jag kanske bli lite stressad. Plus att men vi du har 5 sjötunga och... Ja, men precis. Någon annan jävel som är sur också. 13 risotto och... Mm. Sådär. Men det är viktigt att få känna på det. Mm. Nej, men jag... För det är så här det går till. Mm. Fast man har massa annat i huvudet också. Ska vi tacka för idag? Vi tackar för idag. Jättehärligt att ni vill titta på programmet. Titta gärna nästa vecka och berätta gärna för er kompisar. Maila oss om ni har några konstiga frågor eller trevliga och normala frågor. Och kom fortsätt att äta med mat i munnen även nästa vecka. Tack så mycket. Hej!